Fredrik Reinfeldt, det är snart ett dygn sedan siffrorna i EU-parlamentsvalet kom nu. Hur har du sovit i natt? Jag har sovit bra. Det var ju för sig en sen kväll och en bra bit in på natten. Ni backar med drygt 5%. Vad kan du säga om det? Jag tror att det finns flera förklaringar till det. Det här har ju uppenbarligen varit ett val som har blåst i riktningar ut på kanterna. Långt ut till vänster, långt ut till höger. Det här är ett val som är en sorts mellanval. Som man ibland ser kommunala val i andra länder, också Europaparlamentsvalet. Och man ibland skickar en hälsning till sittande regering. Det har varit tungt för regeringspartier i stora delar av Europa, så också i Sverige. Vi valde ju att gå fram under devisen vi tror på Europa. Vi har stått upp för detta samarbete. Vi kan notera att de partier som har gjort det i den här valrörelsen är de som har tappat allra mest. Och det sa jag också till valarbetarna igår. Vi noterar alltså att det har varit ett svårare budskap just i den här valrörelsen. Men vi känner ändå att det har varit rätt att stå upp i en tid när det är väldigt frågasatt och när det är högerextrema krafter över Europa som går kraftigt framåt. Att vi faktiskt står upp för idén att människor ska kunna mötas över gränser och att det europeiska samarbetet behövs. Det är ju ändå ett dåligt resultat för Moderaterna det här. Vad gjorde ni för fel för någonting? Nej, jag tror att det hämtar sin förklaring i de faktorer jag har nämnt. Att det har varit väldigt inriktat på vissa enfrågepartiers frågor. Det är ett tydligt signal att regeringspartier går dåligt runt om i Europa, så också i Sverige. Det finns ett röstbeteende, det har vi sett tidigare i Europaparlamentsvalet, där man får andra röstresultat. Sämre då för Moderaterna, det har vi sett 2004-2009, det återupprepas nu igen än vad som sen har följt i andra allmänna val. Vi har varit i kontakt med flera moderata distrikt runt om i landet idag. Det finns ett stort kritik bland gräsrötterna där. Vad kan du säga om det? Jag tror att jag tycker att en del av det som redovisas är ju klokt. Man vill se större genomslag i våra sakfrågor. Man vill att man ska bli mer konkret kring jobb, kring påverkan som EU har till exempel på ekonomi som människor kan liksom värdera i sitt vardagsliv. Vi har försökt föra vår kampanj utifrån de utgångspunkterna, kunde vi säkert kanske ha gjort ännu mer. Vi har haft en väldigt demokratisk och bra förankring av våra kandidater. Vi antog vår lista på vår partistämma efter en utfrågning av kandidaterna. Vi har haft en väldigt bred uppslutning i partiet kring vårt tema för den här valrörelsen. Även om det som sagt togs fram i en tid där delvis andra vindar blåser, och så är det ibland i val. Och då måste man ställa frågan om det då just i det här valet inte var precis den typen av sätt att uttrycka sig och våra frågor som stod i fokus. Vad är då vår slutsats? Min slutsats när jag talade till valarbetarna var att ja, vi förstod att i en del frågor så var det inte ansvar för ekonomi, det var inte jobb, det var inte att säga vi tror på Europa som var det som uppskattades mest. Men jag tror ändå att partiet står samlat kring att det är ändå rätt inriktning för framtiden och att vi då får göra mer för att synliggöra det med vardagsexempel i kommande val. Ulf Adelsson har sagt att det är en tydlig varningssignal till partiledningen. Vad har du att säga om det? Nu har jag ju i tre val i rad till Europaparlamentet sett svagare valresultat för att sen se det följas av starkare valresultat till riksdagen. Så att jag har varje gång respekt för mötet med väljarna och det är varje gång en källa till utvärdering. Och det ska det naturligtvis vara också i det här fallet. Hur påverkar det här arbetet fram till valet, riksdagsvalet? Ja, dels så är det naturligtvis så att vi tycker att vi har sett en mobilisering i Moderaterna i vår valkampanj som många upplever att man gjort starka insatser, inte naturligtvis nu med det bästa av resultat, och vi får se om den investeringen bär oss bättre i september. Så att jag tror dessutom att vi får se om det stannar kvar, men det är ju en väldig förskjutning av den svenska vänstern som i realiteten väljarna nu har gjort, där de partier som finns till vänster om Socialdemokraterna i det här valet i alla fall är större än Socialdemokraterna. Stannar det kvar, då öppnar det regeringsfrågan på ett nytt sätt. Det måste naturligtvis hela vår allians också utvärdera. Vad är det egentligen för partikonstellation, för regeringsalternativ som står emot oss i höstens val? Kommer ni satsa mer på miljö- och jämställdhetsfrågor i valarbetet som kommer de närmaste månaderna? Jag tycker så här, ett stort parti ska kunna ge svar i alla frågor, det är alltid vår ambition. Men jag är också väldigt tydlig med vad jag tycker höstens val i kärnan ska handla om. Vi går till val på att vara det parti som ser till att jobben blir fler, att vi har bäst ordning i offentliga finanser och att vi är det trovärdiga förberedda regeringsalternativet. En sista fråga.
Högerextrema grupper har gått väldigt mycket framåt runt om i Europa. Vad innebär det här för arbetet i EU-parlamentet kommande 5 åren? Ja, det som sker är att en växande andel av Europaparlamentet består av parlamentariker som är starkt kritiska och inte tror på samarbetet. Det pressar ihop de stora partigrupperna och gör att det som har sett ut som moderater och socialdemokrater står på varsin sida i en delvis svår valdebatt kommer landa i att man måste agera gemensamt i Europaparlamentet. Det tror jag inte alltid är det klokaste. Jag tror att det i grunden är bra när det finns alternativ för väljarna mellan de som tror på det här samarbetet men vill se lite olika inriktning. Men det är förmodligen en konsekvens av det vi har sett. Sen är det viktigt tycker jag, i ett Europa som har präglats mycket av detta, främlingsfientliga krafter, vi och domtänkande, ifrågasättande av om det är så bra att ta bort gränser och öka rörligheten. Jag tycker att det är väldigt viktigt att leda ett parti som inte har närmat sig de värderingarna, som inte har vikit ner sig utan som varit tydlig i att vi står för öppenhet, vi står för att det är bra att människor möts över gränser. Det kan jag säga även i ett val där inte valresultatet blev det vi önskade. Tack så hemskt mycket. Tack.